Tallen, stormtrotsare och kämpe. Det växande trädet kallas tall eller fura. Dess virke kallas alltid furu. I skogen kan tallen växa sig rak och hög i tävlan om att nå upp till ljuset. Ensam kan den bli böjd och yvig när den spänner sin taggiga päls mot vinden. Och när vi söker skydd mot köld och vind är det gärna i hus byggda av furu. På senare år har det blivit modernt att köpa sig ett gammalt hus och renovera. Många har upptäckt trivseln och kvaliteten i de gamla byggnaderna jämfört med de nya. Men många har också renoverat bort den gamla fina stämningen och fått en trasslig dyr bostad med i stort sett bara husets nackdelar kvar. Följ med oss istället till Peter och hans familj och se hur de har gjort. Ja, det var främst att komma ut på landet för min del. Men sen tycker jag visst är det ju en viss atmosfär och sådär att bo i en äldregård. För jag är uppvuxen i bara nya. Och har, ja, jag tycker inte att det är samma riktigt. Sen är det kul att ta reda på sådana här gårdar också tycker jag. Man får känna den glädjen att man får återställa gården i den här ursprungliga skicket. Mm. Ända sedan 1600-talet har det gått och bott människor i den här gården. Det tycker jag är en oerhörd känsla. Man känner liksom de här vibrationerna av de människorna som har bott här. När man går upp också så kan man lägga sig där uppe och bara fundera hur det har varit här uppe med alla människor. Alltså. Fester och allt slitande runt omkring här med järnhantering. Ja, nu har jag flyttat in. Ja. Tror jag är bra att man börjar med att flytta in i huset så man känner vad det går för och så. För de flesta köper ju ett gammalt hus och så dunderrenoverar de. Och sen så kommer de på att de skulle ha gjort annorlunda. Så är allt det gamla borta helt plötsligt. Mm. Ja, men det tänkte inte jag göra. Nej. Vad är det för ålder på det då? Har du sett någonting? Enligt den förra ägaren så är gården sedan 1600-talet. Det är garanterat samma släkt sedan 1674. Ja. Men den är påbyggd 1854. Det är Bergsmansgård alltså? Ja, det är en Bergsmansgård. Ja. Här kan du se att det kommer fram en ljus färg på fodren. Och här också i hörnet, ja. Som inte finns på väggen. Ja. Och likadant här nere också. Här är det ganska skyddat från regn och sådär. Ja. Så här ligger det kvar. Det har alltså varit vita foder och beigeaktiga väggar tidigare innan den här målningen kom. Det stämmer det med bilderna som jag har. Det gör det? Ja. Sen så har det väl varit, man kan göra så här va? Att man blöter på den färg man får fram. Ja. Man kan blöta med linolja så stannar fukten kvar en stund va? Då kan man få fram den kulör som det har varit tidigare. Ja. Och då så kan man blanda den nya färgen efter det. För jag tycker nog att du ska gå tillbaka till en färgsättning som har funnits, ja. När verandorna byggdes till och sådär va? När huset stod klart helt enkelt. Mm. Så blir det lite mer liv än vad det är nu. Det ser ju lite dystert ut på det här viset va? Gamla stuprören också. Här har du äldre typer av stuprör med skarpa vinklar sådär. Det är fina. Ja, väldigt stiliga. Och dimensionerade också för ett litet tak som det är här då. Ja. Som är tunnare, ja. Ja. Och så har du det här med handblåsta glas som är så oerhört viktigt för att huset ska fortsätta se gammalt ut. Ja. Ja, stig in. Här är köket. Tack. Oj, vad fint. Ja, det är stort och rejält. Ja, stor och rejäl spis också. Ja, det är skönt det här. Och så med vedspis man kan elda på vintern. Ja, men det här blir kvar precis som det. Ja, precis så tänkte jag. Vi tänkte först ha en spis där, men det går inte. Utan vi väljer istället att ha hela den nya delen av köket ska vi ha där med all utrustning efter den väggen. Och diskbänken framför fönstret så att vi kan titta ut när vi diskar. Mm. Så har vi tänkt också. Så blir det ändå en karaktär kvar i köket. Ja, men de har ju bott kvar här länge. Du har de, va? I det här. Ja, de har bott här
fram till 1965. Så de har ju rustat hela tiden här på nedre botten. Men på övre våningen där är det orustat sedan 1854. Oj. Vad stort och härligt rum, va? Fina tapeter. Mm. Dubbla kakelugnar här inne också. Titta här får du se. Här har du några gamla bilder. Ja, titta. Här då. Har du ju, det här är ju det här, är ju det här stället alltså. Ja, det är det. Oj, vad fint. Det är ju färgat också. Det här är ju samma färgsättning som vi har sett här ute. Ja, det är det. Då borde man ju kunna lita på att det är riktigt kolorerat och så. Och så är det gamla plåttaket då. Mm. Det här är ju värdefullt, för här ser du det här med rännorna också, hur det såg ut tidigare med stuprör på, på mitten på huset och så. Fint med staket runt så här. Stenstolparna finns ju kvar, så man kan ju återställa det. De där bilderna är bra de, att ha nu när du ska sätta igång alltså. Kom för att se, jag har ett arkiv här, ett gammalt arkiv här också. De här räkningarna har du ju faktiskt nytta av när du ska jobba med kåken här, för att här syns det till exempel vid förra ommålningen vad de använt för material. Linolja och zinkvitt och sådana där saker. Här har du plåtslagerit från förra gången. 350 kronor för hela det här taket. Vad andra priser. 1905, ja. Undrar vad det kostar nu, ja. Ja. Det jag skulle vilja göra med den här gården nu, det är inte att förändra någonting. Utan jag vill ju bevara den här ursprungligt skick. Vad har jag för möjligheter? Ja, när det gäller lån så är, det, är man ju nästan hänvisad till statliga bostadslån. Men det passar ju inte dig eftersom du tänker lägga din möda på att bevara huset, va? Och inte göra en modern bostad. Mm. Men vad du kan få, det är ju länsmuseets hjälp då. Med rådgivning, med kontakter med hantverkare. Vi kan ju lotsa dig så att du hittar bra hantverkare för plåtslageri och för målning och för lagning av fönster och sådana där saker. Ja, det är bra. Den här sidan där är ju ännu värre. Norrsida är där också. Här. Går det att göra precis sånt här tak idag igen om man nu skulle vilja ha ett precis likadant? Ja, det går ju att kopiera med plåtformat och allting sånt här. Peter har nu fått kontakt med en plåtslagare som behärskar äldre typ av plåtslageri och som är intresserad av att arbeta på gammalt sätt. Hela taket läggs nu om och till och med stuprören görs hantverksmässigt som exakta kopior av de gamla. En mossa. Ja, den där är verkligen rukten. Den här är inte skadad alls. Kan du känna efter det? Måste ha varit läckage emellan på insidan från taket. Det är egentligen bara ytveden som husbockarna och andra sådana här insekter tycker om att äta av resten. Resten är för hårt helt enkelt. Ja. Innehåller ingen näring. Ja. Kärnan är för hård. Kärnan är för hård och det är kärnan som bär. Hur är ett sånt här hus i energisynpunkten? Ja, det är ju i regel väldigt mycket bättre än man tror. En timmerstomme är ju både tung och därigenom värmelagrande och tät genom att den är drevad här med, genom timret. Och av sin egen vikt så pressas timret samman och blir därigenom väldigt tätt. Det blir tätare och tätare med åren då? Det blir faktiskt tätare med åren, ja. Där skiljer sig timmerstommen från alla andra husstommar. Jag behöver alltså inte isolera den här gården? Nej, du behöver inte isolera den här gården. Därför att väggarnas energiförluster är så små i förhållande till de energiförluster som du har i huset för övrigt. Mm. Du har ju energiförbrukning för värme och varmvatten och du har ventilationsförluster. Mm. Dessutom så har jag förstått att du inte kommer använda hela huset, övervåningen av huset. Och då så finns det ju ännu mindre anledning att gå på väggarna. Mm. Så, dessutom kan du här använda en stor del av panelen även om du här har lite lagningar att göra. Mm. Hur är det med fönstren då? Vad ska jag göra med dem? Ja, när det gäller fönstren så är det egentligen ännu lättare att svara än när det gäller ytterväggarna i övrigt.
moderna fönster nämligen inte så otroligt mycket bättre än såna här gamla fönster. De är ju konstruerade på stort sett samma sätt. Det är en karm och en båge eller ett par. Och så har det glaset som egentligen är det som ska isolera. Och då ser det så att de här fönstren har då en innerbåge och en ytterbåge. Och de tillsammans ger ungefär samma K-värden som ett modernt trippelisolerglasruta ger. Det de här saknar, det är en effektiv tätningslist. Men förr använde man klisterremsor av papper. Och de kan man ju idag ersätta med en tunn tätningslist. Och hänga innerbågarna på gångjärn. Och använda stängningsbeslag. Om man tycker det är lättare att hantera. Det är inte kunnigt. Ja, det ser ju lite värre ut. Och här har en hantverkare gjort ett misstag i gamla tider. Den här träbiten i bottenstycket är olämplig. Här har träet vittrat och smulat sönder. Nu har du inte någon kittfals alls. Och hörnsammanfogningarna börjar att spricka sönder för mycket. Vad ska jag göra med den då? Ja, det här är nog mer ett arbete för verkstaden. Jaha. Ja, nu har vi kommit till verkstaden med fönstret. Och det är lämpligt att göra de lagningarna här där vi har lite större resurser. Vi ska byta bottensticke. Men för att kunna klara det måste vi då ta av hörnjärnen runt om. Vi ska lyfta ur glasen. Skilja delarna i fönsterbågen åt. För att kunna laga var bit för sig. Med hjälp av en så kallad kittlampa värms nu fönsterkittet. Så att det gamla handblåsta glaset kan tas ur utan att det spricker. Med varmluftspistolen värms den gamla färgen så att den lätt kan skrapas bort. Det här stycket ska bytas. Och då får jag ta ett träämne och välja ut den delen av ämnet som passar utan kvistar, rakvuxet. Här ser det bra ut. Och jag ska också kontrollera att växtsättet på träet stämmer överens med växtsättet på det gamla så att rörelseschemat blir lika på det nya och det gamla träet. Lägger jag linoljekitt direkt på det obehandlade träet, även om det är oljat, så har jag en livslängd på 2 månader ungefär. Har jag skellack som spärrgrund så har jag en livslängd på 10 år. Här lägger Hans ut det så kallade tryckkittet som ska göra att det ojämna fönsterglaset ändå ligger tätt mot fönsterbågen. Och här vibreras rutan till rätt läge med en slipmaskin som med det fått en ny användning. Sen stiftas glaset fast och falskittet läggs på. Härbrett har sjunkit så att de nedersta stockarna hamnat på marken och ruttnat. Det här ser det lite bättre ut. Det är timmer och allting. Det är lite rötet här nere. Ja, här är syllen från rötten, va? Och så är det första stocken här är skadad här. Måste man byta den också då, eller? Man kan göra en ilagning här för att den är nog bättre bort igenom. Ja. Uh-huh.
och göra en ihalvning här då. Jaha. Man behöver alltså inte byta båda stocken? Nej, det är bra kärna i stocken så att... Blir det snyggt också? Ja, det blir en fin, bra lagning och det accepteras att det är sådana lagningar. Mm. Kommer du att göra så här igen då när du hugger in en ny stocke? Ja, vi gör den lika utseende så här då. Och så är den bredare stoppa för att golvåsarna ligger på bra lik på den också. Jaha. När de rötangripna delarna byts ut passar man också på att rätta upp byggnaden genom att palla under med ytterligare grundstenar. Här gör man den så kallade ihalvningen, där bara delar av en rötskadad stock byts ut. De flesta jobb som enklare trälagning, målning med mera kan Peter klara själv. Här plockar han ner delar av bredfodringen för att komma åt och laga en rötskada i timret. Då ser han också att huset varit rödmålat en gång innan panelen sattes upp. Inför ommålning, det är 50 år sedan sist, måste väggarna först skrapas rent ordentligt. Det är lätt att skrapa gammal linoljefärg. Det torra virket mättas därefter med linolja och terpentin och stryks på nytt med äkta linoljefärg. Att välja samma material som tidigare är en grundregel för bra byggnadsvård.